14 LR62-12. Skriver på den formen basen 10, så har även basen 2. A där, 8. Så har vi basen 2. Så 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Hur vet jag det? Ni kan göra här. Har vi 4 multiplicerar med 2, så har vi 2 multiplicerar med 2, så har vi bara 2 här nere. Så har vi 2 upphöjt till 3. B. Vad blir det? 16. 16, så har ni 4. Multiplicerar med 4 och sen ni har 2 där, 2 och sen 2, 2. Så har vi 2 upphöjt till 4. C. 32. Så har ni 16. Multiplicerar med 2. 16 vet ni redan att det är 2 upphöjt till 4. Sen 2 upphöjt till 1 igen. Så har vi 2 upphöjt till 5. Ni kan göra på det här sättet. Men om ni vill, så det här är 4 multiplicerar med 4. Så har ni 2 multiplicerar med 2. 2 multiplicerar med 2. Så har ni 2 upphöjt till 5. D. 64. 64 är 32 multiplicerar med 2. Och 32 multiplicerar med 2 är 2 upphöjt. 32 är 2 upphöjt till 5. Och 2 då. Så har vi 2 upphöjt till 6.